Men det blev inte riktigt den här rosa skimrande glädjen som, ja ni vet, med sån här romantiskt rosa skimmer över sig som jag hade förväntat mig och som faktiskt Askungen och alla de andra prinsessorna mer eller mindre hade lovat mig faktiskt. Det blev inte alls så. För i den här väldigt tunga och traumatiska förlossningen, där fick jag verkligen möta mina djupaste rädslor. Ja, just det. Precis. Lite effekt där. Det är bra. Hela spädbarnsperioden, den skuggades därigenom liksom av en tjock, tät dimma. Och det är egentligen först nu som det har gått upp för mig hur oerhört stolt jag är att jag ändå klarade det. Att jag ändå kunde vara där närvarande för min dotter. Och verkligen se henne och höra henne trots att det fanns ett stort svart hål inuti mig. Men just den här eftermiddagen, eller vad det nu var, för dagarna flöt liksom ihop till varandra i den där röra. När jag skrev den här låten som jag nu ska spela, då var det som ett litet fönster av ljus öppnade sig. Lite på glänt. Det var bara en liten smal springa. Men det var tillräckligt för att bekräfta att min kreativitet, den var inte helt och hållet död. Den hade bara legat i djupt dvala under en lång, lång tid. Och nu, tack och lov, så är min kreativitet åter på plats. I full blom till och med. Och min dotter är 4 år. Och här kommer Mollys låt. Hur ser jag ut i håret förresten? Det är snyggt av det, va? Det filmas ju nu, så då måste man ju vara lite fiffig också. Yeah.
Jag har, så länge jag kan minnas, alltid varit den här kreativa Stina som gör det jag tror på och brinner för. Systematiskt förverkliga mina idéer en i taget, väldigt duktigt. Och så var det faktiskt även innan jag brände ut mig, i alla fall från bas. Ända tills jag går och blir kär i någon och hamnar i en relation. Då sätts liksom hela den här livsnödvändiga mekanismen ur spel. Och det har inte ett dugg med personen i fråga att göra, för samma sak har drabbat mig i alla mina relationer faktiskt. Nej, det är här inne det händer någonting. Är det möjligen någon av er som känner igen det här märkliga fenomenet? Jag har en känsla av att det inte är enbart jag som drabbas av det här. Och det marigaste av allt, det är att jag sällan ens märker det själv. Eller jag noterar det väl så där, men jag brydde mig inte, för så länge som jag hade en trygg varm famn att krypa upp i på kvällarna, så upplevde jag aldrig att mitt liv var i fara. Och den där varma famnen, den blev som ett tjockt täcke som liksom plåstrade om och dövade min längtan efter att leva fullt ut och förverkliga mig själv. Så om man tänker inlindad, lätt bortdomnad i något slags dåsigt sömngångaraktigt tillstånd i den här trygga famnen, så suddas liksom gränserna mellan honom och mig ut. Man vet inte riktigt vem som är vem. Det kan bli så i förhållanden ibland. Känner ni igen det? Ja, så nu börjar jag så sakteliga begripa varför jag nöjde mig med att förverkliga mig genom honom. För att jag kände ju inte skillnaden. Och det här att man och kvinna smälter samman och blir ett. Alltså både kroppsligt, andligt och själsligt. Jag föreställer mig att det är något av det mest otroliga, fantastiska upplevelser som man någonsin kan uppleva här på jorden. Men tyvärr verkar det som att det är så otroligt mycket vanligare att man och kvinna smälter samman på ett präglingsmässigt och nedärvt kulturellt plan till en enda stor brun geggamoja, helt enkelt. Ja. Och det är då inte alls någon lika himlastormande fantastisk upplevelse. Det märks tvärtom oftast nästan inte alls faktiskt. Det bara infinner sig helt plötsligt utan att någon av parterna varken har bett om det eller förstod hur det gick till. Ja, så därför så har jag lovat mig själv, heligt och dyrt, att hur gott det än må vara att ligga under det där varma täcket, så får det aldrig mer kväva min kreativitet. Jag kommer att stå upp för den och vårda den till den dag jag dör. Även om det med största sannolikhet kommer att finnas dagar då jag måste sparka ut mig själv från den där trygga, goa famnen under täcket. Eller ja, föreställer jag mig i alla fall, för nu var det så himla länge sedan så att jag kommer knappt ihåg hur det känns. Men i alla fall, för säkerhets skull, så har jag skrivit en låt som en ständig påminnelse till mig själv först och främst, men också till min goda vän Askungen. Här kommer A Holy Commitment to Myself, och den är alldeles, alldeles, alldeles nyskriven, den här låten. Den blev färdig igår. Superfärsk. This is where I want to be, and
this is what I like to see. A homely commitment with myself. To be.